allesammans och välkomna till en ny YouTube-video idag. Jag är så taggad. Ni har bett mig om den absolut bästa K-beauty-hudvården. Och för er som inte vet det, K-beauty är alltså koreansk hudvård. Jag har fuskat lite, jag ska förklara när jag kommer till de punkterna. Men det här är alltså koreansk hudvård som är gjord i Korea. Och K-beauty är alltid mycket, mycket, vad ska man säga, men de är mycket längre fram, de har kommit mycket längre i hela hudvårdsgrejen än vad vi i väst har. Så K-beauty är ett helt fantastiskt grej. Och jag har pratat ganska mycket om K-beauty, framförallt på min Instagram, när jag pratar mycket om hudvård och så. Jag använder väldigt mycket K-beauty. Majoriteten av min K-beauty handlar jag själv på glowid.se. Det är en svensk hemsida. Helt fantastisk, det är min favorit. Men K-beauty går också att hitta på de flesta webbhandlarna nu för tiden. Både Kix, Lyko, Skin City och massa så. Men vi ska alltså gå igenom the best of the best. Jag vill säga det att några av mina absoluta favoriter har jag tyvärr inte hemma. Och kan därför inte visa dem. Så om det saknas några så är det svårare det. Bland annat så vet jag till exempel att min rengöringsolja är från Dr. Circle, som är en av de bästa. Den är slut. Och jag har inte beställt dem nu för att jag har så många oljerengöringar igång. Men oroa er inte, det kommer flera i. Men som sagt, det finns massa favoriter till. Men jag har liksom, några saker har jag beställt specifikt också för det, för att jag måste handla det. Men en del har varit slut och lite så. Och jag kan inte skjuta upp den här inspelningen något mer. Så det här är alltså mina K-beauty favoriter. Och jag tänker att vi direkt bara hoppar in i den här videon. Den första K-beauty, och jag slänger in den här för att jag sällan gör renodlade hudvårds- eller hårvårdsvideor. Det här är en mitt favorit K-beauty-märke, ska jag säga. Väldigt mycket från det här märket i den här lådan. Det är Doktor, en del säger Circle, en del säger Circle, en del säger Circle. Du fattar, men jag säger Doktor Circle. Och Dr. Circle är då ett koreanskt märke som gör hudvård, men de gör också lite hårvård. Och framförallt för att ta hand om skalpen. Bara för det började klia, bara för att jag började prata och tänka på skalpen. Men det här är alltså Scalp DX Scaling Shampoo. För er som inte vet det, jag har eksem. Jag tjatar om det i typ var tredje video, så att ni borde veta vad det här laget. Men jag har eksem, jag har inte direkt känslig hud, men på områden som jag har eksem så kan jag vara lite känslig. Och i perioder där jag har väldigt mycket eksem i hårbotten, som just nu, så är det ingenting som hjälper förutom den här. Jag har testat massor utav produkter för skalpen, och det här är utan tvekan det bästa. Den är ganska dyr, men det är en 500 ml flaska, och den säljs inte i en mindre flaska. Jag använder den inte varje gång när jag duschar, utan kanske en gång i veckan, eller typ var tredje dusch. Eller var tredje hårtvätt snarare. Och den är helt fantastisk. Jag lödrar i det, låter det sitta lite grann, så att det liksom hinner aktiveras lite i hårbotten. Inte jättelänge, bara lite grann. Och sedan så sköljer jag ur det precis som vanligt. Och när jag tvättar håret med den här, så tvättar jag bara håret med den här. Då tvättar jag håret två gånger med den här, precis som jag gör. Det är mitt vanliga shampoo och balsam. Och den är en lifesaver. Det finns flera produkter i den här serien numera. Både en hair treatment för håret, liksom för längderna. Och en tonic för hårbotten. Den här kan jag inte leva utan, och tänker inte leva utan. Den här är liksom livet. Jag ska säga det, ser nu lite jag har kvar den här. Nej, det gör ni nog kanske inte, men jag har typ bara här nu. Måste beställa nu. Den har varit slut så länge för att alla älskar den här. Jag hoppas att den kommer in i lagen snart. Den kanske har kommit in i lagen när jag lägger upp den här videon. Kan man ju hoppas. Men jag älskar den här i alla fall, den är så bra. Och verkligen värd att nämnas i en K-beauty video. Sen kommer första fuskprodukten. Det här är inte en K-beauty, utan det är en J-beauty, alltså japanskt. Men jag kan, alltså jag kommer inte göra en J-beauty-video och jag slänger in den här i K-beauty. I K-beauty slinget, för jag tror att ni som uppskattar K-beauty kommer tycka om den här. Jag har pratat om den otroligt mycket på min Instagram, men också en hel del här på YouTube. Det här är Naturi, jag vet inte om man säger så, det gör man säkert inte. Naturi Hatomogi Essence. Och översätt, eller vad man ska säga när man googlar här och försöker få engelska översättningar, så är det alltså typ en essence med pärlkorn i. Och det här är en 500 ml flaska, väldigt vattnig som ni ser. Och den här är helt ljuvlig. Det här är alltså mer av en essence eller en lotion som du klappar in i huden efter rengöring eller ansiktsvatten. Man kan ha liksom ansiktsvatten mer än här man vill. Och innan serum. Och jag brukar då ta lite i handen, klappa lite så här och klappa in i huden
i typ några lager, 2 eller 3 lager. Man behöver inte vänta så länge mellan lagerna, men så att huden blir mättad. Det gör att huden får en fin lyster, den blir återfuktad, den blir plumpad, och många som brukar fråga vad plump är, men liksom att det känns som att huden är utfylld, om ni förstår. Ibland kan man känna sig lite så här slapp och lite, den är inte tightening, alltså den är inte ens uppstramande, utan den bara plumpar ut huden som att huden är frisk och återfuktad liksom. Och den här är absolut ljuvlig, och den här använder jag precis på samma sätt. Det här är en sån produkt som jag har öppnat specifikt för den här videon, men det var bara för min tog slut i förrgår. Men det här är, jag använder det här på väldigt likt sätt som det här. Och den här produkten, om ni följer någon som pratar om K-beauty, så har ni inte missat den här. Det här är från mitt favoritmärke då, Dr. Circle. Och det är en tvåfejsad, som man skakar den då innan man använder den liksom. Det är Vegan Kombucha Tea Essence ifrån Dr. Circle. Och det är topp 3 hudvårdsprodukt någonsin i alla kategorier. Jag kan inte leva utan den här. Skillnaden på de här, som jag ofta får väldigt mycket frågor om också, är att Dr. Circles Vegan Kombucha Essence är både återfuktande och... vad ska man säga, alltså den har både fukt och fett, medan det här är mer en fuktbomb. Och det är stor skillnad. Är man torr så har man ofta brist på fett eller olja i huden, medans om man är kombo oljig så har man inte brist på fett eller olja så mycket, utan fuktnivåerna i huden. Och mer än så kan inte jag förklara, för mer än så kan jag inte, eller vad man ska säga. Och jag som är väldigt väldigt torr, speciellt så här års, behöver ju en fetare produkt. Och mycket K-beauty är väldigt fuktfokuserat och väldigt så här lugnande fukt och så. Ni kommer höra mig prata om det här ganska mycket i den här videon. Men de här är väldigt likna, alltså de är helt olika, men jag använder dem på liknande sätt och jag får jättefina resultat. Den här är dyr, fantastiskt dyr. Jag hoppas att de släpper lite mindre storlek någon gång, så att fler kan liksom känna att det är råd att köpa den. Och den här är skitbillig, typ 109 spänn. Så, favorit essence of all time, de där två. Det är helt sjukt faktiskt. Vi kör 2 stycken solskydd. Jag har en jätteny favorit som släpptes i höstas, eller i vintras egentligen, för det var snö när den släpptes. Och en som släpptes i början av förra året. Och den som släpptes i början av förra året är Hydral Reduce Moist Sun, förlåt, ifrån Dr. Circle. Den blåa serien ifrån Dr. Circle är en av mina favoriter. Jag har andra produkter härifrån som ni snart kommer att få se, den här serien. Och det är då en helt fantastisk solskydd. Ni ska få se här. Jag ska ta ut lite på handen så att ni ser. Jag kan tyvärr inte kanske visa allt så här, men den är så lätt och tunn, lämnar ingen typ av white cast, återfuktar jättefint och sitter helt fantastiskt. Det är SPF 50, ljuvlig på alla sätt och vis. Jag kan säga att det här är min, jag vill inte säga, solskydd är svårt för att jag är verkligen petig. Mitt absoluta favorit solskydd till ansiktet tror jag är Evi, fortfarande i mousseform, ett svenskt märke. Men den här är utomordentlig, och den är så fin under smink, och den pillar aldrig, och den är absolut ljuvlig. Det andra solskyddet då, den här är BB, jag har precis öppnat tub nummer 2, så jag har använt en. Det här är Claire's All Day Airy Sunscreen. Och Claire's tidigare solskydd brukade ju vara, alltså de har då formulerat om alla, brukade vara bästsäljande världen över. Och nu har de äntligen släppt då en nyformulerad som ska ha SPF 50 i sig och göra det som de ska. Den här är så trevlig, den här är rikare än vad Dr. Circle är, vilket betyder att jag som är torr gillar den här lite mer nu på vintern, för att jag behöver ju så mycket fukt och fett som jag bara kan. Och de här två solskydden är absolut magnifika. Det finns väldigt mycket trevliga K-beauty solskydd, det finns också väldigt mycket trevliga solskydd som är härifrån väst, La Roche-Posay, Evi, alltså så. Men de här två är exemplariska inom K-beauty, och jag tror att ingen av er skulle ångra er om ni köpte någon av de här. I'm just saying. Kitmaskar är ju en grej för K-beauty. Alltså koreanerna är ju experter, eller egentligen i större delen utav Asien, men koreanerna är ju experter på att använda sheetmask, och de använder ofta sheetmask som en del utav sin rutin. Jag använder sheetmask som en liten extra grej eller en lyxigare grej inför att jag ska spela in någonting speciellt, fota någonting, gå på bröllop, gå på födelsedagskalas. Nej men du vet så här,
lite mer special occasion där jag känner att min hud ska göra det absolut bästa. Och det finns så mycket bra sheetmaskar. Jättesvårt att ta en favorit. Och jag stod ärligt och bara fuck it, ska jag bara skita och ta med dem. Men det finns två stycken som jag överdrivet köper oftast och använder mest av. Är det här mina absoluta favoriter någonsin inom hela sheetmask-spektrat? Jättesvårt att säga. Där handlar det jättemycket om, du vet, vilka som har passat bra just då, vilka jag har haft hemma, du vet så. Så att jag kan inte säga det, men det jag kan säga är att jag tycker otroligt mycket om de här. De är återigen båda ifrån Dr. Circle, det är deras fuktvariant då, som är från den här Hygel Reduce-serien som jag precis har pratat om. Och min andra favoritserie ifrån märket som är Propolis. Och det här är som sagt fukt, lyster. Och det här är lugnande, fukt, lyster. Så de här är ljuvliga. Alltså de här är så trevliga och inte speciellt dyra. Dr. Circle generellt eller K-Beauty generellt är inte speciellt dyrt. De har ju en del produkter då som sticker iväg lite i pris, som till exempel Vegan Kombucha Essence. Men jag vet också att det är för att ingredienserna till exempel i Kombucha Essence är otroligt mycket dyrare än till exempel i sheetmaskarna, och då blir ju priset högre liksom. Så att de här är svinbra. Jag har också en sheetmask som jag har älskat till verkligen special occasion. Den är gjord i Korea. Jag är lite osäker på om märket är koreanskt, men som sagt, vi fuskar lite för att jag ska, det ska vara med i den här typen av K-beauty video. Svårt att få med i en annan video, men jag är som sagt lite osäker på om Dr. Jart är koreanskt, förstår du, men den här är gjord i Korea och jag vet att deras andra produkter är gjord i Korea. Men Dr. Jart till exempel, när jag googlade lite snabbt innan videon bara för att jag blev jätteosäker, är alltså huvudkontoret är i USA, så att jag vet inte, du vet, en del märken liksom kör på typ som Budgie i Sverige. Budgie är ju Kicks egna K-beauty märke, allt är gjort i Korea, det är framtaget i Korea, men företaget är ju inte koreanskt och det säljs ju här och det marknadsförs inte som K-beauty, men ni förstår vad jag menar. Och jag vet inte om så är fallet med Dr. Jart. Hur som helst, det här har varit en stor favorit hos mig hela förra året. Nästan vid alla mina special occasions. Jag var på två bröllop förra sommaren och så. Båda de gångerna hade jag den här på mig innan. Det här är Rubber Mask Hydration Lover. Och det är precis som ni hör en rubber, alltså en gummimask kan man säga. Med en sån här liten, jag vet inte hur jag ska förklara. För det första så är den tvådelad. Och man då, vad ska man säga, man sätter på liksom ampullpacket då, den här. Över ansiktet, och sen sätter man på den här rubbermasken som är då tvådelad. Den här är ljuvlig, säljs på, jag köpte den här, jag beställde den för den här videon för att jag tyckte ändå att jag ville verkligen visa den här på Sephora i Sverige. I love it. Toners, ska vi hoppa till toners? Jag har två som är ansiktsvatten, inte exfolieringar, inte så. Jag har två stycken ansiktsvatten. Dr. Circle, bästa fukttonen. Är du ute efter fukt så är det den här som är bäst, tycker jag. Många gillar Claire's variant, jag tycker att den är jättebra, men jag tycker att den här är bättre. Jag gillar också förpackningen bättre på den här. Och ja, alltså det här är min favorit fukttoner i alla kategorier. När vi bara pratar renodlad fukt, this is it. En annan favorit som har blivit en ganska ny favorit, men jag tycker, förlåt, jag tycker verkligen att den här har tagit mitt hjärta. Den släpptes i höstas någon gång, så den är ganska ny. Men du vet, jag märker ibland, du vet, när det här kommer bli, du vet, favoriter. Eller när jag har ersatt mina gamla favoriter med produkter, förstår ni? Det här är i alla fall Own Vegan Calming Toner ifrån Hygge. Och Hygge är ju också ett koreanskt märke såklart, eftersom vi pratar K-beauty. Och det här är ett så ljuvligt ansiktsvatten. Den lugnar, återfuktar, framförallt lugnar. Jag hade en allergisk reaktion här i veckan av en grej. Jag är allergisk mot ganska mycket saker, typ i mat och så. Och jag var helt så här svullen och röd och så. Den här lugnade min hud så bra, den är härlig. Den är superfin under makeup. Alltså den är, oj, den är så tunn. Och nu kommer jag ha toner överallt. Den är så härlig. Ja, den är verkligen det. Och den är lite klibbig. Och det tyder oftast på när det kommer till ansiktsvatten, tycker jag, att den har liksom lite fett eller så i sig, även om den är väldigt rinnig liksom, så att den verkligen replenish the skin. So I love that one. It's really good. Men den är relativt ny. De flesta sakerna här i är inte så nya för mig, men
Resparades bästa exfolieringen inom K-beauty. Det är det lättaste jag någonsin har varit med om. Det här är By Wish Trend, också koreansk märke givetvis. Mandelic Acid 5% Skin Prep Water. Det är alltså ett, om ni undrar vad som piper så är det min tvättmaskin som är färdig. Det är alltså ett ansiktsvatten. Alltså den där sjunger för alltid. Den bara, det här är alltså ett ansiktsvatten, eller ett prep water, som exfolierar milt med mandelsyra, eller mandelic acid. Jag vet inte om den rena översättningen är mandelsyra. Det är det va? Skitsamma, mandelic acid i alla fall. Och den är otroligt snäll. Exfolierar jättefint, man får en sjukt fin lyster, men den är inte speciellt hård. Man kan använda den ganska många gånger i veckan utan att det blir liksom för hårt. Speciellt om du inte använder så mycket annat aktivt i din rutin, så kan du använda den här kanske inte riktigt varje dag, speciellt inte i början. Men jag kan använda den här nästan när jag får alltid superfina resultat med väldigt mycket lyster och så härligt. Absolut ljuvlig exfoliering och kanske min favorit nybörjarrengöring någon, eller rengöring, förlåt, exfoliering någonsin. So it's really good. I think you'll like it. Den rekommenderar jag alltid när någon frågar om en när någon frågar om en nybörjar exfoliering. Alltså ibland, vet, brain fart. Men jag har inte så jättemånga K-beauty-rengöringar. De är väldigt duktiga på oljerengöringar. Jag älskar inte K-beautys vattenbaserade rengöringar, eller om man ska säga, alltså skummiga rengöringar. I regel tycker jag att de är lite för hårda för min hud. Då ska jag sätta mig upp innan jag ramlar av stolen. Med det sagt så finns det några riktigt bra. Däremot så oljerengöringar så är de ju duktiga på. Det här är typ en hybrid. Den här är också relativt ny. Jag fick min första sån här förpackning ganska tidigt i PR. Eller var det kalender? Nej, PR. Innan den liksom släcktes, så jag har testat den längre än vad den har funnits att köpa. Men den är jättetrevlig. Den är väldigt, väldigt mild rengöring. Det här är från Dr. Circle, min favoritserie. De har inte haft en vattenbaserad rengöring, eller vad man ska säga, i Dr. eller Hygiene Reduce-serien. Utan de har bara haft en oljerengöring i pump. Och den är fantastisk för övrigt. Det är den som jag pratade om. Oljerengöring i pump som är min favorit, men som sagt, jag har den inte hemma, den har slut på hemsidan forever typ. Så ja, det här är i alla fall Hygel Reduce Multi Cleansing Foaming Balm. Och det här är alltså ett, ni kommer se konsistensen tror jag. Alltså den är, ni ser ju. Det är liksom ett balm, jag vill inte kladda här nu för att jag har ingenstans så, alltså jag vill inte kladda på händerna för jag har ingenstans att skölja av det. Men det är, den smälter liksom på huden. Den är inte superoljig, men den är otroligt återfuktande och väldigt mild och snäll. Så vill du ha en bra rengöring som är effektiv men väldigt snäll, så är det här ett jättebra alternativ. Och jag kan säga det också att den här funkar alldeles utmärkt att ta bort smink med och rengöra ansiktet vanligt med. Så vill man bara ha en rengöring i sin typ väska, säg att du har den hos din partner eller jag vet inte, hemma hos mamma, eller du har skilda föräldrar, fatta vad du vill, du åker någonstans ofta och vill inte ha med dig liksom, då hade jag verkligen rekommenderat den här, för att den funkar båda stegen. Tvätta bara ansiktet två gånger, en gång för att ta bort sminket och en för att rengöra ansiktet, så är ju, då är du good, så att säga. Läppmasken ifrån COSRX. Det här är lipslipmasken. Gud, jag har spilt på den här, ser jag. Trashy. Det här är den rosa varianten. Det finns också en annan variant. De här är också ganska nya. Jag fick de här när jag öppnade, eller jag fick den här, om jag inte missminner mig, när jag öppnade Glow IDs adventskalender. Jag har använt halva burken nu ungefär, och jävlar vad den här är bra. Alltså den är så bra, du vet. Mina favoritläppmasker har ju varit Lenage. Eller vad man säger, Lenage, men ni fattar, klassiska och så. Och de är svinbra, men den här är så jävla mycket bättre. Den har massa goa ceramider och sånt i sig som bara återfuktar. Jag vaknar så mjuk och återfuktad på morgonen, vilket jag typ inte gör någon annan läppmask någonsin. Så jag är riktigt peppad. Och sen när jag visade upp den här på Instagram för ett tag sedan, att jag älskade den. Ni bara, propolis-varianten, alltså den lite mer gula varianten, är ännu bättre. Och jag har den här borta i min låda, en låda till bort. Så därför definitivt. Men jag ska ta slut på den här först, och det kommer ju hända, för att jag använder den varje dag, morgon och kväll. Det här är inte koreanskt, de är gjorda i Korea, därför åker de in hit, och konceptet är väldigt koreanskt. Men det är ett svenskt företag, det är min vän Maria, eller vän, jag har träffat Maria flera gånger, och jag tycker otroligt mycket om Maria, så jag säger att hon är min vän nu. Så Maria, om du tittar på det här, we're friends. Men
De har släppt märket Common Clouds. Och jag tror att ni allihopa kanske har sett mig prata om de här. Jag vill också säga att de också släppt de här Moon Patches ganska nyligen. Om ni känner igen den förpackningen mer. Men det här är alltså... jag har kanske några här lösa. När det var... Molnen ser alltså ut så här. Ser ni storleken? De är ganska stora. De är alltså för mer kluster om man har liksom till en hög av finnar och så. Men det här är alltså finplåster som man sätter på finnen över natten. Och de här är... Jag kan inte leva utan de här. Det här är legit. De kommer alltså så här. Och så är det då små moln. Är de inte söta? Jag tycker de är så gulliga. Jag kan legit inte leva utan de här. Och jag har testat ganska många pimple patches. Cosr X. Finns någon mer så här klassisk... jag kommer inte ihåg vad den heter, det märket. Men hur som helst, det här är de bästa. De är assöta. De är asbilliga, typ 130 spänn. Jag länkar givetvis alla de här produkterna nedanför i beskrivningen om ni är sugna på någonting. Jag kollar också när jag lägger upp den här videon. Ibland, alltså majoriteten av de här grejerna finns att köpa på Glow ID. Och Glow ID är extremt duktiga på rabattkoder. Om det finns en rabattkod live när jag lägger upp den här videon, så kommer jag skriva den i min beskrivning. Jag har ingen aning om riktigt när jag ska lägga upp den här videon, så jag kan liksom inte börja reka reklam eller rabattkod nu. Men jag lovar att titta på den dagen som den här videon går upp. Så finns det en, så lämna den i beskrivningen, så kika det i så fall. Men hur som helst så kommer Clouds är väldigt billigt, typ 130 spänn. Så bra, det har ändrat mitt liv. Alltså, jag vet att det kan vara vin, jag bryr mig inte om akne, finnar och så. Men det är så skönt. Alltså jag brukar få mycket såna här, jag hade den här igår. Ah, molnet sitter till och med kvar, kolla. Jag glömde bort att ta bort det i morse. Jag satte på den här igår kväll för att jag har en finne precis här vid halsen. Och ni kan få se här den här tranen om ni vill. Ska jag se här. Oh, that is nasty. Alltså, fan vad äckligt. Ser ni? Men alltså, det som jag skulle säga var att jag är inte speciellt, liksom, jag skulle inte kalla fåfäng, men du fattar vad jag menar. Jag bryr mig inte så mycket om det poppar upp liksom en finne mitt på näsan, men när man filmar och gör så mycket content som jag gör varje dag, då är det så gött att kunna lägga sig på, ni ser, den här är helt infekterad typ, eller vad ska man säga, nu skulle jag sätta den här igår, den var ännu äckligare igår. Jag ska sätta på ett nytt plåster, jag ska bara gå och tvätta emellan. Men det gör så stor skillnad. Många gånger så försvinner i alla fall finnarna över en natt. Många gånger så blir det i alla fall mycket mindre. Och framförallt så gör de ofta att, alltså när jag får en finne så får jag ofta ganska ont. Och det är väldigt skönt att få bort det. Så jag älskar Common Clouds. Och de får en plats i den här videon. Det är bara så. I'm calling it. Serum, jag har tre stycken serum. Eller tekniskt sett fyra, för att det här är, jag kan börja med den här. Det här är ifrån märket Cosr X. Jag kan ta fram kompisen direkt. Det här är Cosr X Snail 96 Mucin Power Essence. Och det är tekniskt sett en essence som kombucha och naturi som jag pratade om innan. Men jag använder den här som ett serum. Det här är min, det här är då den matchande krämen som heter Advanced Snail 92 All in One Cream. Och de här är mitt hemliga vapen när min hud är irriterad, upprörd, fnasig, mina eksem har ballat ur, ingenting funkar. Konsistensen med de här produkterna är precis, jag tänker inte ens kladda med det, precis som man kan förvänta sig av någonting som har snigelsläm i sig. Men de här är så jävla bra, alltså jag kan inte, jag vill visa, men jag vet inte riktigt hur jag ska kunna göra det utan att kladda ner hela mig. Ska jag bara ta borste. Kolla här. Hela den här är liksom. Ja. It is very nice anyway. Mm, det blir den här askladd istället. Vad tänkte du med Margareta? Ni ser ju. Och alltså jag. Det finns en. Det tog jättelång tid för mig att testa de här. För att jag bara med gud. Blå. Nasty, men alltså den här är så jävla bra. Jag har testat en del såna här snilprodukter, men Cosr X gör enligt mig de bästa. Och jävla vad lugnande de är. Och i och med att de är så kladdiga också, så är de fantastiska under makeup. Ta bara inte för mycket, för då kan de pilla lite. Men sjukt bra lugnande produkter. Och det är så. Men jag använder som sagt den som ett serum då, de gångerna jag använder dem på kvällarna. Serum i alla fall, jag har tre stycken. Tre väldigt lika men väldigt olika. K-beauty är som sagt väldigt fokus på fukt, återfuktning, återhämtning, läkande, lugnande. Det är liksom genomsyrande i hela K-beauty. En av de bästa fuktserumen genom tiderna. Hela den här serien är sjukt fenomenal faktiskt. Finns en nattkräm också så, alltså den är riktigt bra. Men det här är ren fukt
så är den här oslagbar. Det är alltså Dr. Shurikles Hygel Reduce Ampoule. Och ett av de bästa serumen to this day som jag någonsin har testat. Ren och skär fukt. Och från samma märke så har jag också antagligen... antagligen mitt favoritserum någonsin i alla kategorier. Fan, det är fan ballsy att säga det. Jag, fan, jag kanske fattar upp det, men då är det så. Det här är i alla fall Royal Vita Propolis 33 ampull. Kan inte säga, kan inte berätta, kan inte förklara hur många såna här förpackningar jag har gått igenom. Det är bara så. Alltså jag älskar den här. Nej men alltså jag älskar den här. Det är liksom inga... det är helt sjukt hur mycket jag älskar den här. Den har en väldigt lätt konsistens. Så mycket glow, så mycket fukt, så mycket näring. Min hud lugnas, den byggs upp. Jag älskar allting med propolis. Och propolis är ju väldigt lugnande. Och precis, ni vet som ni hör att folk pratar mycket om, du vet, så här honung och sånt. Att det är väldigt lugnande. Och det är propolis verkligen. Och de är så bra. I love you so many times, propolis boobs. Och det andra serumet som jag älskar, den här har jag också lärt mig jättenyligen, för att ni kommer skita ner er nu. Den säljs i en 30 ml förpackning också, vilket jag inte visste förrän ganska nyligen. Jag tror att vi fick den i adventskalendern i 30 och jag bara, ursäkta. Den kostar 149 då. Den här stora flaskan som heter Natural Repair Serum ifrån Hygge är på 120 ml. Serum, med andra ord, du behöver så här mycket i hela ditt ansikte. Den här kommer räcka dig liksom ett år. Det här är en av de mest vältänkta serumprodukterna på marknaden. Varför? För att den gör allting som vi vill att den ska göra. Den återfuktar, den ger lyster. Den är också otroligt milt exfolierande, men den har en exfolierande property i sig. Den läker, bygger upp alla grejer som du kan tänka dig. Det här är ett sånt här riktigt multiserum. Att ska du bara ha ett enda serum, du vill inte ha fler. Du är en femstegsrutin morgon och kväll, alla dagar. Du liksom är necessär med alla dina grejer. Då är det här serumet som gäller. Den här kommer passa den torra, den oljiga. Den känsliga är svårt att säga, för jag vet inte vad du är känslig mot, men det är inte en typisk, det finns inga grejer här som är typiskt allergener, men du kan ju vara allergisk mot allt, du kan vara allergisk mot luft och vatten typ, solen liksom. Så nej, är det någonting, då är det den här, och jag är så glad för den här, min vän Brown Felicia, ni vet Felicia, jag säger alltid Brown Felicia, jag kallar inte henne det i verkligheten vill jag säga, men min vän Felicia, hon... Jag vet inte om jag fick den av henne eller om hon var så här: du måste beställa den här. Det är länge sedan alltså. Kanske ett år sedan, kanske mer. Och jag bara, I don't know. Oh my god, vad har jag levt utan? Absolut, Julia, nu vill jag sätta den här på första platsen över de här. Nej, propolisen har en speciell plats i mitt hjärta. Men den här är så fucking bra i alla fall. Fan vad jag gapar. Ett annat K-beauty-märke som inte finns på Glow ID, men som finns bland annat på Lyko. Massa andra ställen. Det här är... Fan alltså, jag måste tänka mig för när jag säger såna här saker. Det här är mitt favorit cleansing balm. Det här är den enorma storleken, den finns i flera mindre storlekar. Och nu har jag har precis öppnat den här, sen hade jag skrapat ur lite som låg i en jag hade en annan sån här stor burk, så jag skrapade bara ut och la det här på toppen. Det här är ett helt jävla fantastiskt cleansing balm. Och hur skiljer den här från många andra cleansing balms? Jo, det är mer av en sorbet. Alltså ni ser ju på färgen kanske och så, att den är liksom den är inte så oljig. Den är obviously en oljerengöring, men den är inte så fet. Men den tar bort allt. Den tar bort all vattenfast smink, hur mycket smink som helst. Den har tagit bort Halloween-looks, den har tagit allting. Det är en av mina, antagligen den första K-beauty-produkten jag någonsin testade. Och en av mina produkter som jag köpt allra mest på kanalen. Eller köpt till mig själv sedan jag startade kanalen. Och det finns en video från typ 4 år sedan. Där jag säger redan då att det är en av mina mest omköpta produkter ever. Och det har hållit i sig. Och jag är så glad, för brukade jag behöva beställa den här från typ Yes Style och andra asiatiska hoppar, eller vad man ska säga. Och nu finns den i Sverige. It's the best. Så jädrans bra, ska jag säga. Jag har 2 stycken vanliga krämer. Royal Vita Propolis kanske jag inte behöver prata mer om. Den här är lika bra som
serumet. Den är inte speciellt, ja, ni ser ju. Det är en gelkonsistens ish, men det är en ganska fet gel. Lätt att ha på huden, helt ljuvlig. Samma sak som propolis serumet. Det här däremot är någonting väldigt nytt för mig. I'm From är också ett koreanskt märke. Jag gillar I'm From ganska mycket. Jag har pratat om dem ganska mycket. Men det är inga utav I'm Froms produkter som är med i den här videon utöver det, vet ni. Det är inte mitt favorit koreanska märke. Men den här släppte de nu i höstas också någon gång. Och den har, jag ska se här om jag kan visa. Jag ska inte kladda mer och sen bara, jag ska se om jag kan visa. Den är som ni ser ganska rik. Alltså ser ni, den försvinner inte bara när jag pillar på den. Men det är ändå en gelkonsistens. Och den här heter ju då Glow Cream. Och det är precis vad det är. Nu kan inte jag ge den fair för att jag har ju så mycket annat här på. Ni ser inte ett jävla dritt. Men alltså, du får en så sjuk glow. Det här är en av mina favorit moisturizers under smink. Och jag har älskat den. Och vet ni vad jag tycker att den här är väldigt lik? Jag tycker att den här är väldigt lik. Inte identisk, men väldigt lik Charlotte Tilbury's Magic Cream. Så om du gillar den, då tror jag att du skulle gilla den här. Den här är möjligtvis lite mer gelig. Och den är absolut ljuvlig. Så det här var ett fantastiskt roligt släpp ifrån I'm From. I samma veva som I'm From släppte den, så släppte de också det här. Det här är Pear Soothing Pads. Och det är alltså såna här. Ja, jag vet inte hur jag ska kunna. Jag är så kladdig nu. Ja, skitsamma. Jag är för kladdig. Jag kommer inte få upp den här. Det här är alltså förindränkta pads. Jag tror kanske att ni, jag måste bara, herregud. Jag tror kanske att ni ser dem på sidan. Men det är alltså små tunna pads som är för insokta med serum. Och det här står, det står så här på baksidan. Vi ska se om jag kan hitta något språk som jag förstår. Det står bara facial pad, whatever. Men det är alltså en gentle wipe, a cleanse face. Alltså gently wipe, a cleanse face, avoid eye area. Leave the pad on your skin for 3 minutes for hydration och soothing. Så man kan både lägga dem lite typ som en sheetmask eller bara svepa över huden. Och det är en ljuvlig, lugnande och återfuktande produkt som inte jag trodde att jag skulle älska så här mycket. Men jävlar vad de är bra! Och Cecilia som är ägare och vad heter det, har startat Glow ID. Jag såg på hennes Instagram att hon älskade de här och jag bara, om hon älskar dem så kommer jag älska dem, för att jag älskar typ alla hennes favoriter. Och ja, sagt och gjort, de hamnade i min kundkorg så att säga, och de har blivit en favorit här också. Svinbra. Och sista produkten är någonting som släpptes också under 2022 och har ersatt alla mina tidigare ceramidkrämer. Det är COSRX Comfort Ceramid Cream. Och jag är tjock över hur mycket jag tycker om den här. För er som inte vet det, ceramider är en väldigt, du vet inte exakt vad man ska säga i det vetenskapliga termen. Ceramider hjälper till att bygga upp huden och ge den jättemycket näring och du vet, hela spilet som jag pratat om i hela den här videon som ni förstår att jag gillar. Och ceramider är typ min favoritingrediens. Och det finns en del ceramidprodukter som jag har pratat om oändlighet, men alltså det här är något helt sjukt. Och jag fick med den här när man handlade på Glow ID någon gång. Också i höstas, nej somras tror jag, jag vet inte. Ett tag sen så fick man den här på köpet när man handlade över en viss summa. Och då vet jag att bland annat min vän Asrin, jag ska länka både Felicia och Asrin här under som är två av mina favoritkonton på Instagram. Älskar den här, så jag bara, okej, okay, men jag behövde ändå fylla på några grejer. Jag bara, jag gör det och så får jag med den här så kan jag äntligen testa den. Oh! Jag skulle ha lyssnat tidigare, den är så bra. Den är så bra! Och det är allt jag har att säga. Bli inte arga om några av mina favoriter är missade. Jag har som sagt inte kunnat beställa allting för att allt har inte funnits i lager. Jag länkar allting här nedanför, vare sig det finns i lager eller inte. Och som sagt, kika på om ni beställer. Oavsett när ni beställer så finns det ju ofta rabattkoder till Glow ID. Absolut inte alltid, men ofta. Och jag ska försöka hitta en samma dag som jag lägger upp den här videon. Så i sådana fall skriver jag här nedanför under reklamlänken att vad koden är. Så glöm inte bort att använda den. Och det är ju såklart inte min kod. Det här är inget samarbete, inget så, utan jag kommer bara försöka hitta en kod så att ni kan handla lite bättre. Men annars som sagt, de här sakerna till exempel finns ju på Lyko. Och är det bara det som inte finns på Glow ID? Är man en Glow ID busa eller? Alltså jag handlar ju på Glow ID i orimligt stora mängder. De borde bara ta en bit av min lön varje månad och bara se. Men tack för att ni kikade idag. Jag hoppas att ni gillade mina K-beauty-favoriter. Så syns vi igen snart. Hejdå!